Johan Falk heter jag, matteförsiklare på Rudbeck i Sollentuna. Du har förmodligen hört min röst förut. Det här är ett kort klipp som handlar om hur man kan hitta skärningspunkter mellan grafer i algebra. Det är ju någonting man använder grafritande räknare till ganska mycket för att lösa ekvationer grafiskt. Så det är vettigt att se hur vi kan göra sånt i algebra också. Om vi har en jättejobbig ekvation, till exempel x upphöjt till x lika med 20. Så ska vi försöka lösa den. Det kan vi inte göra på något rimligt vis. Vi måste göra på något algebraiskt vis. Vi måste göra det grafiskt. Man kan inte skriva in en sån här ekvation i algebra rakt av. För då får man upp någonting som säger du kan inte skriva så här. Jag förstår inte vad det betyder. Däremot så kan vi göra två stycken funktioner. En för vänsterled, en för högerled. Så ser vi var någonstans de skär varandra. Och nu börjar det bli ganska mycket funktioner här. Så kan ta bort dem. Antingen tar jag och raderar var en av dem, eller så tar jag helt enkelt ett nytt GeoGebra-fönster så vi får det här tomt och fint. Jag kan se att jag får y och x-axel namngivna och jag har rutnet här för att jag har sparat inställningar. Inställningar spara. Så de inställningarna återanvänds och det är skönt. Nu ska vi se. Vi har en funktion som heter x upphöjt till x. Så. Dyker den upp. Och en annan funktion som heter bara 20 rakt av, för vi ska kolla när det här blir 20. Det här var inte så lyckat förresten. Nu ska vi se, flytta ritområdet. Zooma ut en bit, jag vill hitta 20. Nej, det här blev ett tal, 20 bara. Jag vill ha en linje, y lika med 20, för jag skriver det istället. Så. Här någonstans då, när jag zoomar in, så skär de här varandra. Och jag vill ta reda på x-värdet här. Det kan jag göra genom att sätta in en punkt. Och jag kan faktiskt bara klicka på punkt här så kommer den förstå att jag vill ha en skärningspunkt mellan två objekt när jag klickar här. Men fiffigare är att välja, var har vi? Kom igen, där, skärning mellan två objekt. Den tar vi. Då kan jag välja, tror jag nu, första objektet, andra objektet. Så hittar den skärningspunkten här emellan. Och den säger att det är när x är 2,86. Och vi kan ju konstatera att det bara är ett ungefärligt värde. Och det är tydligen angivet med två decimaler. Jag undrar om vi kan få fler om vi flyttar ut. Nej, det kan vi inte. Nu kan vi få fler på något annat vis. Okej, det kunde vi inte. Men där har vi då skärningspunkten mellan de här två objekten. Det som är lite fiffigt med det här är att om jag ändrar ekvationen för den här linjen. Och inte har y lika med 20. In på egenskaper, utan kanske y lika med 10 istället. Så kommer den här skärningspunkten flyttas också. Den kommer liksom ihåg att den är skärningspunkten mellan två objekt. Och då, när det ena objektet ändras så följer den här skärningspunkten med. Så. Och det är en fördel jämfört med grafritande räknare, att det är ganska lätt att liksom zooma in och se hur var någonstans skärningspunkter ligger lite mer grafiskt. På grafritande räknare är det lätt att skärningspunkterna hamnar långt utanför fönstret. Så förstår inte eleverna hur man hittar det riktigt. Så, det var det. Hitta skärningspunkter mellan två objekt på det viset. Om det finns flera skärningar, vilket ju är fullt möjligt om vi har om vi skulle haft ett y-värde här på 0,9 till exempel, så är jag inte helt säker på vad som händer. Jag tror att man blir tvungen att lite grann ange var någonstans man är intresserad av skärningspunkten. Nu hittar den där, men om jag tar en ny skärningspunkt och klickar här nere liksom nära den skärningspunkten, så väljer jag den istället. Så har vi två olika x-värden som ger lösning på ekvationen. Det var det. I nästa video ska vi kolla på sliders. Det blir kul.